بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Idag ska vi gå igenom de två surer som ni precis har lyssnat på. Surat al-Tin och Surat al-Alaq. Surat al-Tin består av 8 verser. Och det är en sura som sändes ner i Mekka. Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu berättar att profeten alaihi salatu wasalam läste denna sura i en bön som han bad och han var resande. Och han sa, jag har aldrig hört någon som har läst med så vacker röst som honom och reciterat så vackert som honom. Och den hadith finns i Bukhari och i Muslim. Alla säger efter Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wa zaytun. Wattur sini. Vid fikonen och oliverna. Och Sinai berget. Wahad al-balad al-amin. Och denna trygga stad. Det vill säga Mekka. Tin. Det är fikon. Ni känner till frukten, fikon, som går att äta, torkade eller färska. Och zaytun är oliven. Och Allahs svar vid dessa två frukter, för att de är
så otroligt nyttiga. Profeten alaihissalam sa gällande oliven, han sa att ät från dess olja och smör i, ät från den och smör in er med dess olja. För det kommer från ett välsignat träd. Och Allah kallar den också för välsignat träd i Koranen. Olivträdet. Och vissa ulema i tafsir nämner också en färg där han har sett Allah svär vid fikonet. Fikonet är så unikt för det har ingen kärna. Du kan bara ta det direkt från trädet och stoppa in det i munnen. En enda tugga. Du behöver inte göra någonting alls med frukten. Du äter skalet, allting. Det finns ingen kärna. Vilket liknar frukterna i paradiset. Som inte heller har någon kärna. Och som bara äts precis som de är. Och det också bevisar Allahs kudra. Allahs makt. Eller liksom kapacitet att skapa exakt vad han vill. Och sen svär Allah vid Tore Sinin och Sinai-berget. Mujahid, han säger Sinin betyder det välsignade berget. Och samma sak har sagts från Qatada. Och de säger att det är Sham. Alltså landet där Palestina, Libanon, Jordanien ligger. Detta ställe kallas för Sham. Och det var på detta berg som Allah tilltalade Musa a.s. Och sen så svär Allah vid Mekka och denna trygga stad Mekka. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ. De säger, det var den staden där Allah subhanahu wa ta'ala sände hans sista profet Muhammad a.s. som är rahma till hela mänskligheten. Och Mekka är den mest kära staden hos Allah subhanahu wa ta'ala. Den bästa staden hos Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir säger hans tafsir. Vissa imamer, alltså i tafsir, de säger att dessa tre ställen som Allah svär vid är alla ställen där Allah har sänt ett stort sändebud från Ulul Azm, de sändebud med stark vilja, de som kom med stora lagar. Den första, det var Tin och Zaytun, och landet där dessa två frukter växer är Beit al-Muqaddas, alltså Jerusalem, Palestina, där Allah subhanahu wa ta'ala sände Isa ibn Maryam. Så den första saken Allah svär på här är landet där Allah sände Isa ibn Maryam. Och thani, Tur och Sinin och Sinai berget, där Allah subhanahu wa ta'ala talade med Musa a.s. Musa ibn Imran. Och den tredje staden är Mekka. Och huwa al-baladul amin. Den trygga staden. Den stad där man kan vara trygg. Där man kan känna sig trygg i. Och det var i denna staden som Allah subhanahu wa ta'ala sände Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så den fayda här att Allah svär här vid de här tre städerna där han sände tre av de största profeterna som någonsin har levt. Ulul Azm. De största profeterna är Nuh, Ibrahim, Musa, Isa och Muhammad alayhi salatu wasalam. Och här svär Allah vid tre ställen där dessa profeter sändes ifrån. Och det som Allah svär på med de här tre verserna i nästa vers. لَقَدْ خَلَقَنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ التَّقْوِيمِ. Vi har sannoliken skapat människan i den bästa upprättstående skapnaden. Alltså vi har sannoliken skapat människan i den bästa skapnaden, bästa skepnaden, på bästa och vackraste sättet. Det finns ingen skapelse som är så unik som människan. Och vi tänkte läsa från Sa'di idag. Bilma'na, yani vi tar fram den betydelsen som Sa'di nämner av dessa verser. Yani han säger här att Allah nämner att han har skapat människan på det mest kompletta av sätt. Att
alla kroppsdelar passar och sitter så som de ska, på rätt plats. Och att människan är upprätt stående. Alltså människan går inte på fyra ben. Och människan saknar inte någonting som hon behöver. Eller hur? Vi har fått allting som vi behöver. Det är ingenting som vi saknar. Vare sig utåt eller inom oss. Allting är perfekt med människan. Och sen säger Allah i nästa vers: ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Men sedan gör vi henne till den lägsta av de låga, alltså i helvetets elden, om hon inte lyder Allah och hans sändebud. Yani Sa'di, han säger, då Allah subhanahu wa ta'ala har visat så mycket välsignelse över människan och gjort henne till den bästa av skapelser, alltså den mest fulländade och vackraste av skapelser, så finner vi att människan är väldigt otacksam. Tackar inte Allah så som hon borde. De flesta människorna har vänt sig bort från shukur, al-mun'im, att tacka Allah subhanahu wa ta'ala, han som har gett dem allt detta goda, och har endast sysselsatt sig med lek och skoj. Och de är nöjda, de är tillfredsställda och nöjda med det lägsta levnadssättet och den lägsta av karaktär och moral. Så Allah subhanahu wa ta'ala belönar dem med att de får den lägsta platsen i helvetet. Platsen där de högmodiga syndarna kommer att vara. Förutom de som tror på Allah subhanahu wa ta'ala, de kommer självklart att räddas och få vara i paradiset. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger också: innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Att hycklarna kommer vara i den lägsta nivån av helvetet. Så de här människorna som är upproriska och förnekar Allahs välgärningar och välsignelse kommer att straffas med dessa låga nivåer i helvetet. Och Ibn Kathir nämner också det här, att vad som menas med versen är helvetet. Att Allah gör människan till den lägsta av de låga. Vad som menas här är helvetet, som det har nämnts från Mujahid och Abu Aliya och Al-Hassan och andra. Om de inte följer sändebuden. Vissa ulema nämner här att ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ betyder att efter att människan var så bra och så perfekt, så blir hon gammal. Och börjar då, det börjar gå neråt för henne. Börjar glömma, börjar bli svag, kan inte gå, kanske blir senil och så vidare. Vissa nämner att det här är en tafsir på versen. Att människan var så liksom fulländad, men sen så blir hon bara svagare. Och lägre och lägre och lägre. Men Allah, det som verkar vara mest korrekt är det som vi nämnde tidigare. Och Ibn Kathir, han säger också vad som bevisar att det som menas med den här texten är elden, är versen som kommer efter: illa alladhina amanu wa amilu salihat. Att människan är ärad. Och sen finns det de som kommer att bli de lägsta av de låga. Förutom de som tror och gör goda gärningar. De kommer inte att bli bland de lägsta av de låga. De kommer att få gå till paradiset. Men om vi säger att människan är den mest fulländade av skapelser, och sen blir hon senil och gammal, förutom de som tror och gör goda gärningar. Det hänger inte ihop. Yani de som tror och gör goda gärningar, blir de inte senila och gamla? Kan inte hända. Det kan hända. Taib. Det finns vissa affär som vissa i tafsir nämner, från vissa av salaf, som säger att den som lär sig Koranen blir inte senil. Och det är sahih från Abdullah ibn Abbas, att den som lär sig Koranen utan till kommer aldrig bli senil. Det är autentiskt. Men det är ju inte alla som tror och gör rättfärdiga gärningar som lär sig Koranen utan till. Så vad som verkar vara mest korrekt i tafsir på den här versen är helvetet. Att människan som är otacksam och vägrar följa profeterna kommer straffas med att han får de lägsta nivåerna i helvetet.
förutom de som tror och gör rättfärdiga gärningar, för de ska få en belöning utan ände. Falahum ajrun ghayrun mamnun. Evigt liv i paradiset. Yani, Sa'di han säger att de kommer få belöning som är oändlig och oräkneliga, som aldrig tar slut. Lycka som bara fortsätter. Belöning i mångfald i all evighet. Mat, skugga, allt vad de kan önska sig kommer de att få i oändlighet och utan gräns. Och sen säger Allah subhanahu wa ta'ala: فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Vad skulle då få dig, människa, att vägra tro på gottgörelsen? Alltså domedagen. Återvändande till Allah, då alla människor ska stå till svars för sina gärningar och belönas med gott eller ont för sina gärningar. Så vad är det då som får människan att vägra tro på gottgörelsen på domedagen? Då du har sett så många av Allahs tecken som har gett dig övertygelse, och du har fått så många välsignelser som gör att du måste vara tacksam till Allah subhanahu wa ta'ala. Alisa Allahu bi ahkamil hakimin. Är inte Allah den rättvisaste av domare? Här säger Sa'di: det är inte passande att Allahs att det skulle vara Allahs vishet att han bara lämnar människan så där utan att bry sig om dem, utan att beordra dem eller förbjuda dem, utan att belöna dem eller straffa dem. Det är han som har skapat människan i stadier och gjort dem så välsignade och gett dem så mycket gott som de har fått, som de inte ens kan räkna, och tagit hand om dem. De här människorna måste återuppstå på domedagen för att få ett evigt hem där de ska belönas eller straffas för det som de har gjort. Och Ibn Kathir han säger: Alisa Allahu bi ahkamil hakimin. Är inte Allah den rättvisaste av domare? Han som inte förtrycker någon, och från hans rättvisa är att han har etablerat domedagen, där varje förtryckt person ska få igen, eller han ska få liksom belönas för det förtrycket som han har fått, och personen som har förtryckt honom ska få ge igen, ska få straff för det han har gjort. Det är från den totala rättvisan att Allah subhanahu wa ta'ala har gjort en domedag där människor ska dömas. Och vad som skulle vara orättvist är att han bara skapar människan utan att bry sig om dem, utan att beordra, utan att förbjuda. Och sen gör människor brott och förtrycker varandra, och sen dör de bara utan att återuppstå. Det här är någonting som är ologiskt, och det är inte någonting som är byggt på vishet. Så i den här suran lär vi oss att Allah subhanahu wa ta'ala har skapat människan i den bästa skepnaden. Men sedan gör vi människan till den lägsta av de låga. De som vägrar att följa sändebuden, de får gå till helvetet. Förutom de som tror och gör rättfärdiga gärningar, för de ska få en belöning utan ände. Och vad ska få dig människa att vägra tro på domedagen? Om människan reflekterar över sin skapelse, över sin kropp, över allting på jorden, så kommer människan att inse att det måste finnas ett liv efter detta. Är inte Allah den rättvisaste av domare? Tayyib, ska man säga bala, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ska man säga bala efter den här suran? Har ni hört någon som gör det? Ja? Ska man göra det? Ja? Det finns narrerat i Abi Dawud, men den hadithen är inte autentisk. Den är svag, som Sheikh Albani nämner. Så Allah alam, man låter bli att säga det. Det som är autentiskt är från surat al-Qiyamah. I slutet på den kan man säga bala.
Men i denna sura Allah alam finns ingenting autentiskt narrerat. Så man låter bli att säga det. Men om någon skulle säga till dig alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, så kan du självklart säga bala. Men att du ska säga det i bönen, nej, det kräver ett bevis. Så vi går vidare till nästa sura. Surat Al-Alaq. Den tjocka blodklumpen. Och den kallas också för surat Iqra. Och denna sura sändes också ner i Mekka. Den är 19 verser. Och de fem första verserna från denna sura var de första verserna som Allah sände ner till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. De första verserna som kom ner i Ghar al-Hira i Mekka, grottan av Hira, var dessa fem verser. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Och vi tänkte nämna den här berättelsen om hur dessa verser uppenbarades. Bukhari nämner i hans bok As-Sahih, Sahih Bukhari, från Aisha radiallahu anha, profetens fru alayhi salatu wassalam. Hon sa: det första av uppenbarelse som kom till Muhammed alayhi salatu wassalam, det var goda drömmar som han såg. Han såg ingen dröm förutom att den föll in precis som soluppgången kommer varje dag. Och här är det bra att nämna också att profeten Muhammed alayhi salatu wassalam var 40 år gammal när det här började i Mekka. Och han var gift med Khadija. Och om man känner till hans bakgrund också, att han var inte en man som dyrkade statyer och gjorde såna här skamlösa gärningar som folket i Mekka gjorde. Så Allah började att uppenbara till honom genom att visa honom sanndrömmar. Och det har nämnts i en hadith att profeters drömmar är sanndrömmar. Därför säger vissa att profeter får typ inte mardrömmar. Så de första 6 månaderna så fick han sanndrömmar. Och därför har det nämnts i en hadith i Sahih Muslim att profetskapet är en 46-del av, eller drömmar är en 46-del av profetskapet. Yani, uppenbarelsen kom under 23 år. Från 40 till 63. Under 23 år. Om man delar dessa 23 år i 6 månaders perioder så blir det 46. Och här fick han drömmar under 6 månader. Så det är en del av dessa 46. Alltså ett halvår. Och sen när han fick dessa drömmar så blev han inspirerad till att närma sig Allah subhanahu wa ta'ala. Och brukade därför gå upp i den här grottan i Mekka och sitta där och försöka att dyrka Allah så gott han kunde. Så han brukade vara där i flera nätter i rad. Innan det att han gick tillbaka till sin familj för att ta ny mat. Och sen så fortsatte han gick tillbaka igen och satt där i flera nätter. Tills det att ängeln kom. Ängeln Jibril alayhi salam. Han kom och sa iqra. Recitera. Och då så sa profeten alayhi salatu wassalam: ma ana biqari. Jag kan inte recitera. Jag kan inte läsa. Han var illiterär. Han kunde inte läsa och skriva. Så Jibril greppade honom. Tog tag om honom. Typ kramade om honom. Tills det att han blev helt utmattad. Och släppte honom och sa iqra. Läs. Och då så sa jag kan inte läsa. Alltså profeten berättade. Han sa: ma ana biqari. Jag kan inte recitera. Jag kan inte läsa. Så han greppade honom en tillgång. Och kramade honom så hårt att han blev utmattad. Och sen släppte han honom och sa iqra. Och då sa han igen: jag kan inte läsa. Och tog honom en tredje gång. Tills han blev utmattad. Och släppte honom och sa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqa al-insana min alaq. Iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalam. Dessa verser. Tills Allahs uttalande. Allama al-insana ma lam ya'lam. Så profeten alayhi salatu wasalam blev jätterädd. Hans bröst skakade
av rädsla. Och han skyndade sig hem till Khadija radiallahu anha. Och Khadija sa till honom, vad är det med dig? Och då så sa han, jag är rädd, jag fruktar för mitt liv. Och han berättade vad som hade hänt. Och då så sa Khadija radiallahu anha, kalla, abshir. Nej, du behöver inte vara rädd. För vid Allah så kommer Allah aldrig att svika dig. Han kommer aldrig att lämna dig. För vid Allah så är det en person som håller släktbanden. Du har relation med dina släktingar. Du talar sanning. Du hjälper de fattiga. Och du tar väl hand om dina gäster. Och står alltid upp för sanningen. Så Khadija tog Muhammad a.s. till hennes kusin Waraqa bin Nawfal. Och han var en man från Mekka som hade blivit kristen i Jahiliya, alltså innan islam kom. Och han brukade skriva uppenbarelserna, alltså Injil, på armeniska och på arabiska. Och han hade blivit så gammal att han hade förlorat synen. Så Khadija sa, farbror, lyssna på vad denna man har att säga. Och då så sa Waraqa, vad har du sett för någonting? Berätta. Så profeten, a.s.w. berättade vad han hade sett för någonting. Och Waraqa, som var skriftlärd, han sa, det här, alltså han som kom till dig, det är en namus. Han som kom ner till Musa. Alltså han menade Jibril. Och så sa Waraqa någonting mycket fint. Han sa, jag önskar att jag levde och jag vore stark när ditt folk kommer att utvisa dig från Mekka. Så profeten, a.s.w., han blev väldigt förvånad. Han sa, va? Ska man utvisa mig från Mekka? Han hade inget otalt med någon. Han var väldigt älskad av alla. Och då så sa Waraqa, naam, man kommer att utvisa dig. Ingen man har någonsin fått det som du har fått, förutom att han har fått motstånd och motgångar. Och om den dagen kommer då man ska ge dig seger, så kommer jag att ge dig seger så gott jag kan. Och sen så tog det inte många dagar förrän han också dog. Alltså Waraqa. Han dog efter ett tag. Och sen så var det ett uppehåll av uppenbarelsen. Alltså det tog ganska lång tid innan Allah sände ner nästa uppenbarelse. Det här är en hadithen som finns i Sahih Bukhari. Och inshallah någon gång kommer vi att fördjupa oss i Sira. Men det här var då vad som hände då de första fem verserna uppenbarades till Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah säger, bismillahirrahmanirrahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Recitera i din herres namn, han som har skapat. Khalaq al-insana min alaq, skapat människan från en klump tjockt blod. Iqra wa rabbuka al-akram, recitera och din herre är den givmildaste. Alladhi 'allama bil qalam, som lärt hur man skriver med pennan. 'Allama al-insana ma lam ya'lam, han har lärt människan vad hon ej förut visste. Allah säger här i första versen, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Recitera i din herres namn, han som har skapat. Yani han som har skapat allt som existerar. Recitera i din herres namn. Här är en uppmaning till att när man börjar läsa Koranen så ska man nämna Allahs namn. Bismillahirrahmanirrahim. Och det har också nämnts i många andra hadither att muslimen ska söka hjälp med Allahs namn genom att nämna hans namn i början på saker och ting. Som till exempel wudu, när man äter, när man har umgänge. Om du reser och din transportmedel skakar till och så vidare. Det finns många tillfällen då det är rekommenderat att säga bismillah. Alltså du söker hjälp med dessa namn och du söker också välsignelse i det du gör genom att nämna Allahs namn. Så recitera i din herres namn, han som har skapat. Skapat människan från en klump tjockt blod. Och han nämner Sa'di
Att Allah nämner först att han har skapat allting. Och sen särskiljer han människan. Och nämner att han har skapat människan från en tjock klump. Så han som har tagit hand om människan och skapat människan måste också ha sänt ner beordringar och förbud. Alltså genom att skicka profeter och sända böcker. Som vi sa innan, Allah har inte skickat eller har inte skapat allting i onöda. Utan det måste finnas en mening bakom allting. Och Allah nämner här att han har skapat människan från en klump tjockt blod. Och Ibn Uthaymin nämner här att i det här finns det en indikation på hur svag människan är. Att människan i sin grund bara var en droppe. Och de lämnar också här en färg. Då. Ni vet det finns olika stadier i hur människan utvecklas i skötet, i magen. Och det första är ju att det är en droppe, säd. Men varför nämner Allah inte det här? Varför börjar han med att nämna andra stadier som är en blodklump som det blir efter ett tag? De säger ju för att det händer ibland att den här säden inte går upp till livmodern. Eller att den inte befruktar. Eller att det blir ett missfall och så vidare. Så det första stadiet som tyder på att det är på väg att bli en människa är just det här. Att det är en klump. En blodklump. Och det här är generellt för alla människor. Förutom vem? Vem är det som skapades utan att vara en blodklump? Ja. Det är en lätt fråga. Ja. Adam alaihissalam. Adam är ett undantag. Och sen säger Allah subhanahu wa ta'ala: recitera och din Herre är den givmildaste. Yani Allah är den mest givmilde. Hans namn och attribut är stora och vackra. Han är den som är det mest givmilde. Och från hans givmildhet är att han har lärt människan. Lärt människan med pennan. Som har lärt hur man skriver med pennan. Och han har lärt människan vad hon ej förut visste. Som är de nästa verserna. Så Allah subhanahu wa ta'ala lät oss alla födas. Vi kom ut från våra mödrar utan att känna till någonting alls. Vi hade ingen som helst kunskap. Och Allah underlättade för människan att lära sig. Han gav honom hörsel, syn, känslor, hjärta. Och underlättade för människan att lära sig kunskap. Han lärde människan Koran, hikma, vishet. Och lärde människan med pennan. Med vilket man kan skriva ner kunskapen. Och skriva ner folks rättigheter. Och en annan fajda med pennan är att den ersätter profeternas tal. Alltså en profet kommer, förmanar, beordrar, förbjuder och så dör han. Men hans budskap dör inte i och med att han dör. Utan hans tal har bevarats. Och det är det här som är uppenbarelsen som folk har nedtecknat. Så det finns mycket gott i pennan. Och det är nema att Allah subhanahu wa ta'ala har lärt människan hur man ska kunna skriva ner vad som finns i ens tankar och så vidare. Att man ska kunna nedteckna saker och ting för att föra kunskap vidare. Och sen så säger Allah subhanahu wa ta'ala: kalla innal insana liyatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Sannoliken, människan går verkligen för långt. Då hon anser sig själv vara oberoende. Återvändandet är säkerligen till din Herre. Så människan, generellt, alla människor. Och här är också ett undantag, förutom de troende. De har gått över gränsen. De har gått för långt i sin glädje, vildhet och arrogans. Då hon anser sig själv vara oberoende. Alltså oberoende av Allah. På grund av sin egendom och rikedom.
Så människan som är liksom högmodig och anser sig själv vara oberoende av Allah subhanahu wa ta'ala och inte bryr sig om vägledning och glömmer bort sin herre, glömmer bort att hon ska föras tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala, bryr sig inte om goda gärningar. Och kanske till och med börjar förbjuda andra människor från att göra goda gärningar. Och uppmana folk till att sluta närma sig Allah subhanahu wa ta'ala. Förbjuder från bönen som är bland de bästa av gärningar. Och det här som Ulema nämner, att människan som inte tror på ett nästa liv har inga gränser. För det mesta, utan det är bara att leva livet. Man lever bara en gång. Gör vad du vill. De tror inte på att Allah ser dem. De tror inte på att de kommer återuppstå. Vilket gör att människan gör vad som helst i livet. Och speciellt då de som är högmodiga. Som de nämner i tafsir här. Att människan som är så här glömmer oftast bort till exempel hur det är att vara fattig. När Allah ger henne pengar. Hon blir högmodig. Allah ger människan hälsa. Hon glömmer bort hur det är att vara frisk. Och så vidare. Så människan ökar bara i sitt högmod då hon vänder sig bort från Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen, det nämns också att dessa verser sändes ner gällande Abu Jahl, profetens farbror alayhi salatu wasalam, som kallades för Abu al-Hakam i Mekka. För att folk brukade vända sig till honom då han skulle döma mellan saker och ting. Att de tyckte han var rättvis domare. Så de kallade honom för typ farbror rättvis. Men när profeten kom alayhi salatu wasalam, så kallade han honom istället för Abu Jahl. Farbror, typ okunnig eller något sånt där. För han var väldigt, väldigt en stor shaitan. Han var Firaun från denna umma. En av profetens värsta fiender. Så Allah subhanahu wa ta'ala nämner här en händelse. Och allt i Koranen är generellt. Det gäller inte bara Abu Jahl, utan det gäller alla som beter sig som honom. Allah säger: Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Har du Muhammad sallallahu alaihi wasallam sett han som hindrar en slav när han utför sin bön? Det vill säga Abu Jahl, alltså inom parentes, en av profetens sallallahu alaihi wasallam farbröder som utsatte honom för mycket trakasserier och förtryck. Ara'aita in kana 'ala al-huda. Vad skulle du, Abu Jahl, tycka om han verkligen var vägledd? Eller beordrar Guds fruktan? Och det sades här i tafsir, och det är också autentiskt, att Abu Jahl blev informerad om att Muhammed s.a.w. bad bredvid Kaaba. Och ni vet, på den tiden folk gjorde kyrk vid Kaaba och sånt. Men han var ändå modig och gick dit och bad till Allah subhanahu wa ta'ala, gjorde sujud och allting framför Kaaba och var inte rädd för någon. Så Abu Jahl blev irriterad. Han sa wallahi, eller han sa inte wallahi, han sa wallati wal uzza, vid lat och uzza, de här falska gudarna. Om jag ser honom ska jag stampa ner, eller jag ska trycka ner hans ansikte i jorden när han gör sujud. Så han gick förbi och såg honom göra salam och gick fram eller mot honom. Men då skedde någonting. Allah subhanahu wa ta'ala gjorde så att han såg en vallgrav av eld mellan honom och profeten sallallahu alaihi wasallam. Och han såg saker som han blev mycket rädd för i den här elden. Så han backade och kunde inte närma sig profeten Muhammed alaihi salatu wasallam. Och sen så sa profeten sallallahu alaihi wasallam efteråt att wallahi, om han skulle ha närmat sig så skulle änglarna ha slitit sönder honom bit för bit. Och kolla på den här högmodiga människan. Han såg de här bevisen. Han visste att det var ingen vallgrav av eld, utan Allah subhanahu wa ta'ala gjorde det här miraklet, att det blev en vallgrav av eld. Men ändå så vägrade han att tro. Och det också nämns i autentiska hadither att han har erkänt, han har sagt att han visste att Muhammed s.a.w. var en riktig profet. Men det var högmod som fick honom att vägra att acceptera islams budskap. Så han ville här hindra honom från att utföra sin bön. Så Allah säger: vad skulle du, Abu Jahl,
Alltså vad skulle du tycka om han verkligen är vägledd? Alla börjar här också här, de säger en fejda. Alla börjar med att förmana den här mannen på ett mjukt sätt. Alltså vad skulle du säga om den här mannen verkligen var vägledd? Eller beordrar med Guds fruktan? Och vi vet alla att Muhammed, alaihissalam, han var vägledd. Han var vägledd, han hade kunskap och han gjorde de rätta gärningarna. Och han beordrade andra människor med taqwa. Så hur ska man förbjuda en sån här person från att be? En människa som är vägledd och han beordrar andra med gott. Det här är bland det största trotset mot Allah subhanahu wa ta'ala. Och det här är al-muharaba, att förklara krig mot sanningen. Eftersom att förbud ska endast ske mot den som gör någonting fel, den som är vilseledd och den som uppmanar andra till att göra fel. Och sen nämner Allah subhanahu wa ta'ala om Abu Jahl. Vad skulle du tycka om han vägrade tro och vände sig bort? Inser han då inte att Allah ser honom liksom allting annat? Är han inte rädd för Allahs straff? Vet han inte att Allah ser allt som han säger och allt som han gör? Och sen så varnade Allah honom att om han fortsätter kommer han att få ett hårt straff. Sannoliken, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Sannoliken, om han, Abu Jahl, inte slutar kommer vi att greppa honom i hans pannlugg. En lugnaktig och syndfull pannlugg. Och de nämner här att ta honom i pannluggen och sen slänga honom i elden. Som Allah säger, فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاسِ وَالْأَقْدَامِ. Att man kommer ta dem i pannluggen och i fötterna och slänga dem i elden. Och så straffar de i elden. Och det har nämnts i tafsir att de, så att de får ett svart ansikte. Deras ansikte bränns sönder av elden. Nej. Så Allah kallade också honom för en lugnaktig och syndfull pannlugg. Att hans, denna pannlugg var då lugnaktig och syndfull. Lugnaktig i det som han påstod. Och syndaktig i det som han gjorde. Och sen har det också nämnts i tafsir att Abu Jahl sa till profeten alaihissalam att typ, vet du inte vem jag är? Om jag vill, jag kan fylla hela dalen med folk som kommer att stödja mig. Med ungdomar som kommer att stå bakom mig. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger här, följ du unnadi. Låt honom sedan kalla på sina släktingar. Eller de som ska hjälpa honom. Sen är det uzzabaniya. Vi ska kalla på straffänglarna. Så låt honom då. Denna man som är dömd till att straffas. Kalla på sina släktingar och sina vänner. För att de ska hjälpa honom. Och vi kommer att kalla på straffänglarna. De som vaktar över helvetet. För att ta honom och straffa honom. Så ska vi låta oss, alltså, vem tror ni då kommer att vinna? Vem tror ni är starkast? Och så här illa ligger de till, de som förbjuder folk från att göra gott. Och sen så säger Allah subhanahu wa ta'ala till profeten Muhammed alaihissalatu wassalam, sannoliken, men lyd honom ej, utan fall ner i dyrkan och sök dig allt närmare till Allah. Det har nämnts i tafsir, yani Muhammed, lyd honom inte i det som han försöker förbjuda dig ifrån. Utan fortsätt istället att dyrka Allah. Och be vart du vill någonstans. Och bry dig inte om honom. För Allah kommer att skydda dig. Allah kommer att ge dig seger. Och Allah kommer då att rädda dig från alla människor som vill dig någonting ont. Och Sa'di nämner liknande. Att Allah beordrar den här personen som förbjuds från att göra goda gärningar att inte bry sig om detta förbud. Och absolut inte lyda denna person. Kalla la tuti'hu. Lyd inte honom.
För han beordrar endast med khasara, med fördärv. Wasjud li rabbika waqtarib. Utan gör istället sujud och försök närma dig Allah. Och det har nämnts i en autentisk hadith i Sahih Muslim från Abu Huraira att profeten alaihissalatu wasalam han sa: det närmaste en slav kan komma sin herre är då han gör sujud. Så gör mycket dua när ni befinner er i sujud. Allah nämner här i den här versen: wasjud waqtarib. Gör sujud och närma dig Allah. Så det närmaste man kan komma till Allah är i sujud. Den absolut bästa positionen som människan kan vara i är när han gör sujud inför Allah subhanahu wa ta'ala. Och Sa'di nämner att versen är generell. Den omfattar också all annan form av dyrkan. Att göra all form av dyrkan, för den kommer att föra dig närmare Allahs välbehag. Och den här versen, eller dessa verser, är generella gällande alla de som försöker förbjuda gott. Även om verserna skulle ha kommit ner gällande Abu Jahl och hur han försökte förbjuda profeten från att be alaihissalatu wassalam, så är verserna generellt att om någon kommer och försöker att förbjuda er från en god gärning, så ska ni inte lyssna på personen utan ni ska fortsätta att göra denna goda gärning. Som det har nämnts i en hadith, att det finns ingen lydnad till skapelsen i olydnad till skaparen. Det är en princip, mycket viktig, en hadith. Och vi ser att det är en princip också i islam. Att det finns ingen lydnad till någon av skapelsen, människor eller jinnar, om det är olydnad till Allah. Om någon säger raka av dig skägget, du får inte lyda. Någon säger gå och köp cigaretter, du får inte lyda. Någon säger du får inte be på jobbet, du får inte lyda. Någon säger du får inte ha hijab, du får inte lyda. Och så vidare. För allt det de kallar till leder till fördärv. Utan lyd istället Allah subhanahu wa ta'ala och fortsätt och dyrka Allah och var inte rädd för någon. Och inshallah Allah kommer att skydda er. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att ge oss framgång i detta liv och i nästa liv. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.